det jag ska prata om idag är på väldigt långt ifrån mitt expertisområde. Jag är inte på något sätt extra kunnig i det här, men jag tycker det är ett intressant område. Det är någonting som vi sprang på ganska mycket. Och jag tänkte att jag ska försöka reflektera lite över det som har hänt i Podios värld och ge några exempel som kanske kan inspirera till handling hos er och lärdom och diskussion. Jag kallar det här för the decisions that reduce dept and those I wish we'd made differently. Och tanken där är lite att vi kan prata om skuld som den faktiska artefakt fel det är, men där får vi inte så mycket ut av det, utan jag tycker det har varit intressant att gå tillbaka till och se var var det hände? När uppstod, när tog vi beslutet som gjorde att vi hamnade i situationen som skapar den här tekniska skulden eller lösgjorde oss ifrån den? Nu får vi en besökare till här, Erik, vill du öppna? Så det är det lite jag ska prata om idag. Och det är lite intressant det här därför att Podio är ju en produkt som inte har speciellt många år på nacken. Första produkten kom i och för sig ganska tidigt, men det är en startup-produkt. Det har hänt väldigt mycket på väldigt kort tid. Så vi har inte den situationen som du beskrev med 15 år gammal kod som ligger och skräpar i ett hörn någonstans. Det är inte den typen av legacy eller dept som vi drabbades av. Utan vi drabbades kanske mer av den typen av skuld som uppstår när man springer för fort. Eller när man har för mycket att göra och vill fokusera på resan framåt. Det är lite för hög fart. Så det handlar här om. Okej. Först och främst. Vad är det handlar om det här? Det som hände hos oss med den här tekniska produktskulden som vi hade. Eller produktskulden. Det var naturligtvis att det blev stopp i maskineriet. Det tror alla känner igen. Det är liksom det klassiska tecknet på teknisk skuld. Produktiviteten gick ner. Vi stångade oss blodiga i speciella delar av produkten. Varje gång man skulle göra någonting där så fastnade vi. Allting gick extra långsamt. Det blev stopp, gridlock på alla sätt och vis. Så det var ett tydligt tecken på att någonting var fel i just den delen av produkten. Men en annan sak som också hände, som vi nämnde här lite innan. Och jag har lite svårt att se om det är orsak eller verkan det här. Men någonstans i det här med teknisk skuld eller produktskuld så uppstod en dålig user experience. På grund av att vi har valt att bygga produkten på ett speciellt sätt eller att vi har valt att designa den under förutsättningar som led av teknisk skuld eller hur det nu uppstod. Men vi hamnar i många situationer där resultatet av den här produktskulden vi hade gav användaren en dålig upplevelse. Det sista som egentligen är det mest kritiska och som är anledningen lite att jag tycker det är intressant för produktägare att prata om det här. Det är att det faktiskt skapade dåligt strategiskt fokus också. Och vad har det med koden att göra kan man ju tänka då, eller produktens byggande. Men saken är att när man hela tiden måste springa runt ett problem eller man måste lösa ett sidoproblem fast man egentligen vill gå rakt fram. Så skapar det liksom förvirring och svårighet att gå efter det som är allra viktigast. Och det smittar naturligtvis av sig på hela affärsverksamheten ganska ordentligt. Så det var tre sådana ganska kritiska bitar som hände hos oss och som är anledningen att jag tycker det är rätt spännande att prata om det här med produktskuld. Podio och Podios team kan jag prata med hur varmt om som helst. Jag tycker det är en fantastisk uppfinning och ett fantastiskt team bakom. Och egentligen så hade vi alla förutsättningar för att lyckas med produktutveckling. Och det här stämmer ju fortfarande i det teamet som är kvar. Det finns ett automatiskt byggsystem. Det finns en testdriven utvecklingskultur. Det finns möjlighet att pusha ut releaser dagligen, vilket teamet också gör. Och vi har en fantastisk support-team bakom. Och det gör att de problem som uppstår, de blir ju mindre. Därför att vi hittar dem fortare. Vi skapar säkert färre av de här problemen på grund av det här. Och skulle det uppstå någonting så kan vi lösa det väldigt snabbt. Hantera det inom teamet också, utemot kund. Men det som är klurigt är det här, det gömmer ju lite problemet också. Vi var så pass bra på de här sakerna så att det som i andra sammanhang kanske hade bubblat upp snabbare, det lyckades vi hantera ändå och kunde springa vidare. Så jag tror att det finns en koppling lite där mellan hur vi jobbar och den situation som vi har hamnat i några gånger.
Inputen som jag har här idag har jag samlat själv, men jag har också försökt att samla upp lite feedback från de som jobbade med utveckling i teamet. Och jag gillar det här citatet som kom upp när vi satt och snackade. Almost all bugs you see are symptoms of technical debt. Och det är ganska kraftigt. Nu vet jag inte hur ni har det i era system, hur många buggar ni sitter och dras med. Men hos oss så hade vi en ganska avgränsad mängd. Vi hade kanske sammanlagt 150-200 buggar i ett system som användes av många hundratusen organisationer världen över. Och det var vi ganska stolta över. Vi hade en ganska hård policy för bugghantering. Hur ser det ut hos er idag? Hur mycket buggar har vi? Har ni 100 buggar? Hand upp. 500 buggar? 1000? Är det där uppe vi är? Ja. Ja, många. Jag vågar inte säga hur många. Men det är sant, borde jämföra. Men jag tror att har man det här i åtanke och tänker att ja, men alla de här sakerna som vi slåss med, om de faktiskt beror på teknisk skuld, så skulle vi kunna lösa det mycket snabbare om vi adresserade det som ligger bakom. Och i några fall så gjorde vi det här också. Vi valde att refaktorera stora delar av produkten för att komma åt just de här buggarna som har legat och grott jättelänge. Och det löser problemet, det var en enorm insats. Men det är ju någonting som ligger bakom som skapar allt det här. Okej, vilka är då de här situationerna som vi har varit i, som har skapat eller som har frigjort resurser för att lösa den här skulden? Så jag försöker ta er in i fysiska möten nu som där ni förhoppningsvis känner igen er och kan göra tvärtom mot vad vi har gjort några gånger. Vi börjar med det här. Känns det bekant? Ni som är utvecklarna, ni får 20% av tiden. Ni får göra vad ni vill, bara ni fixar den här tekniken som strular. Teknisk skuld, det är ert problem. Ni får en hel dag per vecka och bara jobba med det. Som om det vore en lösning. Det handlar ju om att kasta problemet på andra sidan väggen. Och den här siffran 20%, vi kanske började där vid något tillfälle. Den var uppe på 40% vid något tillfälle. Och vi provade alla möjliga varianter. Vi sa eftermiddagar efter klockan 3. Vi sa 2 dagar per sprint och ibland fler. Vi skapade ett koncept som hette Funky Days, där vi bara skulle jobba med som funktionalitet och problemen som låg i det här. Funky Week, vi avsatte liksom klumpar av tid för att faktiskt prioritera det här. Och det kanske gjorde att vi kom framåt, men egentligen så löser det inte speciellt många problem. Känns det igen? Det som däremot faktiskt gjorde skillnad var när vi började planera med det här. När produktägaren går in och säger okej, nu ska vi titta igenom vår backlog. Nu ska vi planera vårt nästa sprint. Vad ska vi plocka in som inte är nya features? Vad ska vi plocka in som gör att vi kan springa snabbare nästa sprint? Och att man faktiskt aktivt går in och planerar och prioriterar buggar, tekniska skuldprojekt och alla de här sakerna som ligger bakom. Så det var en viktig lärdom. Jag var inte den som pushade det här, men jag kunde se effekten av att det faktiskt löste väldigt många problem. Så det var ett bra beslut vi tog bakom ett dåligt beslut. En tredje situation som jag vet att jag har nämnt för Erik vid något tillfälle. Vi jobbar mycket experimentdrivet, mycket hypotesdriven utveckling. Begreppet MVP var ofta förekommande. Och det var inte under de mest trevliga omständigheter som det där uttrycket användes. Jag vet att många ingenjörer tyckte att det var fel att använda det uttrycket, minimum viable product, när man har en mogen produkt redan. Det var egentligen bara ett tecken på att vi ska göra någonting snabbt och därmed skära en massa hörn. Och det är klart att det säger sig självt att det skapar en massa strul. För oss så handlar det om att titta på den riktning vi var på väg, göra ett experiment som kunde sätta en prick högre upp, och den pricken skulle då bevisa att vi har hittat någonting som kan bära affärerna framöver. Och jobbar man i en startup så handlar det inte så mycket om vart man hamnar. Det handlar bara om att bevisa att man har hittat någonting som kan ge intryck av att man borde kunna hamna här uppe, så man kan få investering och mer resurser.
Och det är klart, det skapar ju ofta en kultur som är ganska aggressiv. Spring snabbt, fail fast. Och jag måste säga, jag har ingenting emot den här kulturen och principen. Jag tror väldigt mycket på den. Men den måste ju då åtföljas av ett beslut där man säger att det funkade inte. Så nu tar vi bort det som vi sprang lite för snabbt på istället. Och så här, det där var ett misslyckande. Det där blev inte så effektfullt som vi hoppades. Så låt inte ligga kvar i några månader till för att se om det kanske ger en effekt i alla fall. Utan acceptera faktum, ta bort det, reducera komplexitet. Jag tror de gånger som vi har gjort det här, då har vi gjort det på en liten testgrupp. En lite utvald segment som får se den här nya featuren. Och som får testa och se man vad effekten blir. För de personerna som har testat det här så tar man ju bort någonting som då kanske var värdefullt. Och det är alltid ett jävligt svårt beslut. Hur kan man riva bort lossmattan runt under någon som tycker att det här kanske är bra? Och det är de som är mest missnöjda, det är de som hörs mest. Så att det är klart att det är alltid en känslig fråga. Våga avsluta någonting som man redan har lagt pengar på. Mm. Den här är också en intressant grej. Jag vet inte om ni har opererat med begreppet QBR, Quarterly Business Review. Eller, det har varit en del diskussion nu i politiska USA om quarterly capitalism. Hur galet det är. Och det finns ju, och det är inte nödvändigtvis alltid fel, men det finns någonting i det här som inte skapar rätt beteende. Och det handlar ju om att man hela tiden för varje kvartal ska få investerare och shareholders att tycka att affärerna går åt rätt håll så man fortsätter investera. Och det betyder att man måste ju suboptimera för varje kvartal, visa på resultat för varje kvartal och lova någonting inför nästa kvartal hela tiden. Och det skapar de här rutorna man måste hålla sig inom hela tiden tidsmässigt. Så varje projekt som tar längre än ett kvartal att bygga och bevisa effekt av är ju egentligen inte speciellt prioriterat. Om man inte kan sträcka ut målsättningen och säga att vi jobbar på årsbasis eller flerårsbasis. Men så fort man jobbar per kvartal och måste visa framsteg per kvartal så suboptimerar man. Det här är en käppesten för oss. Hur jobbar man in kvalitets- och lojalitetssiffror, statistik och bevisar att de är viktiga för affärsverksamheten? Det har vi kämpat ganska mycket med. Och hos oss har det alltid, hos Podio har det alltid varit så att vi jobbar mycket med NPS, Promoter Score, men där fanns alltid två läger. Det fanns ett läger som älskade vår produkt och som gav oss högsta betyg. Så fanns det ett läge som hatade produkten och som gav oss lägsta betyg. Skiljelinjen gick ungefär på 50-50. Så vad gör man då? Vem lyssnar man på då? Har man lyckats då? Eller hur hanterar man det? Och just den här lojalitets-NPS-scoren. Vi hade väldigt svårt att koppla den till serien. Men lyfter vi den så får vi en effekt av det. Och det var till och med svårt att hitta någonting som vi kunde göra för att lyfta den här. Men jag tror att det är en viktig ingrediens här att säga att ja, men vi måste titta på kvalitet, upplevelse också och låta det vara en business driver. På det sättet så måste man tvingar sig själv att hantera teknisk skuld eller produktskuld. Många hos oss handlar egentligen mycket om en användarupplevelse som var svår hanterlig, den var svårtolkad. Det var svårt att få användarna att se helheten och se värdet. Fler saker som hjälpte. Det här var några konkreta situationer som vi hamnade i då. Att visualisera problemet. När jag pratade med våra tekniker så hade vi ett antal olika exempel på hur vi jobbade. Det första som hände var att teamet började, varje gång de tvingades att pusha ut någonting som de kände inte var riktigt färdigt än, så skrev de alltid ner vad det var som inte var färdigt. De skapade en logg över saker som inte var riktigt klart. Och det löser inte problemet att det inte är klart, men det kändes kanske lite bättre att säga, men nu har jag åtminstone synliggjort att vi skar av ett hörn här och nu ligger den här och någon måste göra någonting med den. Det kluriga med den estimeringen är att den beror ju på vem som gör den, och just när det har med teknisk skuld att göra så är det ju en extra klurig. Omsättning i personal skapar ju helt nya förutsättningar för just teknisk skuld. Men jag vet några gånger när vi tryckte ut ett experiment och avsiktligt gjorde det fult
Inte för att vi skapade det fult, men för att vi bara valde att inte lägga någon tid på att göra det fint, så blev det bättre. Effekten av förändringen var tydligare. För funkade det så funkade det, även om den inte var så polerad. Och det var naturligtvis, vi hade lagt mindre tid på det och det var lättare att ta bort om det misslyckades, för att vi hade inte försökt att gno in det i alla olika hörn. Så det här med att logga, det var första steget. Andra steget var ju att börja sätta mål för buggar till exempel. Vi hade ju en policy som sa att högprioritetsbuggar skulle vara fixat inom 24 timmar ute hos kund. Mellan prioritet skulle vara fixat inom, jag tror det var 3 veckor ute hos kund. Och låg prioritet kunde ligga 3 månader. Men sen ska det fixas även det. Så det fanns liksom en policy runt det här som gjorde att vi forcerade oss själva att hantera det. Så det hjälpte och det gjorde att vi kunde prata om det också. Sen, i ett senare skede så införde vi även en code health report. Som, det låter lite stort kanske, men det handlar egentligen om att skriva ner någonting som man kan ta med sig in i ett managementmöte och säga, men här, så här ser det här ut. Och det här, nu ser vi en trend här, hur det har utvecklats. Erik, vill du öppna den bakom? Stackars Emil. Kom in Emil. Ta det lugnt, ta en öl och sätt dig ner. Det här är våra andra talare idag. Så det var en viktig del, det här med att visualisera problemet. Och det gjorde vi på lite olika sätt. En annan, kanske lite mer känslig del, var att jobba med tekniken bakom och säga, den teknikstacken som vi jobbade med, ju fler nya moderniteter vi la till, ju fler lager vi skapade, ju fler olika saker utvecklarna var tvungna att lära sig, naturligtvis tog det längre tid att göra. Att jobba med bevisat stabila produkter, stabila frameworks som man vet funkar och som alla känner till, gör naturligtvis att omsättningen på personal inte har så stort inflytande. Gärna någonting som har väldigt stora och starka konventioner också. När jag pratade med Kasper som jobbade som teknisk lead och CTO, så sa han just Ruby on Rails till exempel. Det är ju inte speciellt hett, men det är väldigt styrt. Och kommer man in där så vet man hur det ser ut. För alla jobbar på samma sätt. Så även om en del hörn i produkten är komplex, så kan alla sätta sig in i det om man har erfarenhet med det. Medan det finns många JavaScript framework till exempel som är varje år kommer ett nytt och alla vill hoppa på det nyaste. Och det kan vara bra ibland, men det skapar också en risk för att man sätter sig i skuld. Sen finns det också, som Kasper nämnde då, React till exempel är ju egentligen inte en speciellt mogen framework för de som jobbar med JavaScript framework. Men det är ett framework som är väldigt anpassat till testdriven utveckling. Det är mycket lättare att skriva testbar kod. Så även om det inte är så moget och inte så bevisat och gammalt och stabilt och kanske lite tråkigt, så är det väldigt lätt att skapa någonting som är stabilt framöver. Just för den arkitekturen som du har. Och den sista här, se till att belöna kvalitet. Det är lite tillbaks till vad är det som driver businessen. Och det här är jättelätt att stå och säga det här, men det är inte så lätt när man sitter inne i ett möte där man ska ta strategiska beslut. Men man får ju lite vad man förtjänar, man får vad man ber om. Och ber vi om kvalitet så får vi antagligen kvalitet också. Det är extra svårt tror jag i startup-världen. Men det är ju en viktig faktor. Okej, vad är då produktägarens roll i det här? Först och främst handlar det nog om att inte ducka för problemet och erkänna att det finns och försöka sätta sig in i vad det är. Det vill säga, kan man inte teknik så behöver man spendera lite tid så man förstår teknik. Plockar man in en produktägare som inte har teknisk erfarenhet, så spendera tiden på att lära upp dem så de vet vad det är man pratar om. Och sen se till att faktiskt ta tag i problemet. Och ta tag i det genom att ta bort skit som inte ska vara, features som inte ska vara, gamla experiment som inte ska vara och annat som kanske inte behövs. Och det är det svåraste som finns, att säga nej till någonting nytt eller nej till någonting som redan 10% av användarna faktiskt använder och har glädje av. Men det hjälper ju trots allt. Och sen
får man ju som produktägare då vara rösten i ett managementteam som pratar om kvalitet och kvalitet som någonting som driver affärer. Det var det jag ville säga.